Nej. Då så, ut härifrån. Ta på dig kläderna. Det känns obehagligt. Nej. Nej, låt mig vara. Ingen vill ha sex med mig. Okej. Det finns ett sätt. Camera. Action. Ja, det är Rick. Åh, hej Dick. Jag har haft sex nu. Hur gick det till? Det var porr. AIDS.